välkomna till en ny video. Idag är jag med min kompis Klasse. Eller han heter det. Jag har en YouTube-kanal också. Ja, så ni får prenumerera på den. Eller om ni vill. Om ni vill. Ja, prenumerera på den här också. Ja, det får ni göra. Idag ska vi spela FIFA en gång till. Ja, del tre. Då ska vi försöka vinna. Ja, och som ni ser här så är vårt lag... Eller 189. Ja, 189. Vi gjorde det nyss. Och som ni såg i förra videon var och Kocka kontraktlös. Och innan var Klose kontraktlös. Och nu när innan vi jag startade den här videon var Dembele kontraktlös. Ja. Som jag sa. Ska vi köra? Så jag går ner så här. Vänta, jag ska bara se vad de tränar. Var du tränar? Ja, men... Var du i Sverige? Nej. Men jag tränar. Janne Andersson. Oh yeah. Vi tar honom. Ja, vi kör. Ja, men okej, då kör vi. Vi ses när jag sätter igång en boxen igen. Ja, nu är vi tillbaka igen. Vi har 48 000 årsskador. Ja. Och planen är grundad 2013. Ja, kvartsfinal mot Portugal. Ja, de har jag mött i final några gånger. Cristiano Ronaldo. Ja, vi får se. Vi ser din tröja då. Och här har ni bästa laget och ett till bra lag och en bra spelare, en jättebra spelare och tvåan i världen och trean i världen. Men då okej, nu kör vi. Där är Cristiano Ronaldo sen. Ronaldo. André Silva. En gång mitt ultimativ. Så var det så här, Portugal, forward, och sen blev det André Silva. Jag trodde det var Ronaldo, men det var André Silva. Jag bara, ja! Vi får se om vi lägger upp den här videon idag. Det är inte säkert att vi inte redigerar allt. Vi får se. Då sätter vi igång. Nej! Det här är ett nog. Bra start. Han har nummer 23. Precis som Shaqiri. Shaqiri i Liverpool. Ja, nu har jag inte att se mig. Det skulle jag inte gjort. Nicka! Den kom lite för långt. Jag trodde den. Jag skulle inte in. Ederson. Maradona då? Nej! Men vi kliver bort det där innan. Så, nu är jag... Otur, det där var nära du var sa. Här! Yeah! Han har gjort två mål! Vilket mål? Nej, ganska fult. Men... Och han gjorde det. Och den. Eller jag vet inte om du gör det. Jag tar han. Titta nu. Inlägg. Och mål. Åh, vilket mål ändå. Hoppas inte jag säger. Men det skulle vara snyggt. Ja. Stolpe in. Nej, jag skott inte. Sorry. På volley. Ja. Och Maradona. Jag tror att vi kommer vinna VM. 2-0, kom igen. Hur fint var inte det? Vad gör du som? Snurr fint, och sen pass, och sen mål. Jag drar hattrick. Ah, han har gult kort. Ja, det var gult. Men det är mål. Shit, vad lite. Ja, men vi måste ligga på en truppkondition sen. Jag vet bara inte hur man gör det. Ja, vi får se. Var inte det där tåpaj? Nästan. Typ. Nättaket.
tycker är kul. Då skriv vad ni tycker är kul i kommentarerna. Ja. För att vi gör det som ni tycker är kul. Oj, det blir. Ja. Mål. Ja, mål. Ja. Ja, men jag skriver det så hur går vet vad ni för jag vet inte, jag vet mest vad mina kompisar gillar. Jag vet inte vad de andra gillar. De där ute liksom. Ja, de ute i världen. Nej. Eller världen. Hoppas att många tittar på de här. Ute i Sverige kanske man kan säga. Glöm inte att gå in och checka de andra två videorna. Det blev jättekonstigt ljus så jag kunde inte lägga upp dem. Så jag fick börja med tredje gruppmatchen. Ja, förlåt för det. Ja, men jag kan göra det till sig. Annars ska vi klippa till finalen. Nej, du ska klippa bort allt i finalen. Va? Klart, nu är vi i finalen. Typ på kanten, bam. Och spannade med. Varför lät jag sådär? Nej, passa inte med. Nu kan jag passa om du vill. Nej, skjut mot. Ja! Ja! Den bara, som du vet, den bara, brutt. Kavall, du har gjort 5 mål. Brutt. Och mål, han har gjort 5 mål. Så om ni vill veta vem han är, gå in och checka min kanal. Ja. Eller så kanske han kommer med på min. Så skriv vad ni vill säga. Han kommer med i din YouTube-kanal. Jag bara, okej. Han vill. Han med. Det är god, nej. Ja, men skriv gärna vad ni vill. Ni kanske vill. Ja, jag vet inte vad ni vill. Jag tror ni vill se till VM-finalen. Vi spelar in 2 matcher idag. 2 videos. Ska vi? Eller 2 videos vill jag kolla på. För de kan man kommentera. Bara, du borde sätta det där. Jag vet, jag är ganska dålig på FIFA. Ja, vi har den, fast jag har inte. Ja, jag ska köpa en FIFA 22. Och sen... Golasso! Ja, och sen... Jag har lite World Cup på den också. Ja. För det blir kul. Då kör vi World Cup. Jag ska också ha FIFA 22. Men Claes, det är så här. På riktigt, man kan inte göra 7 mål. Eller 8 eller vad. 1 är nog den bästa nu. Eller, det måste vara det. Blåsarna. Ja, då ses vi snart. Vi ses. Aj, snart. Trött i benen. Ja, vi ses när vi har börjat öppna. Så. Vi fick inget bra paket, men det är i alla fall ett paket. Ja, Hugo får öppna det. Båda öppnar samtidigt. Okej, 1, 2, 3. Vem vill snälla dra? Snälla dra, snälla dra. Nej, vad tråkigt. Nej, jag hoppar över. Jag hoppar över. Ja, vi ses. Hoppas att... Oh. Oh shit, vi fick inte rädda. Det där vi var ändå bra för att vara sådär dåligt. Ja. Vi ses någon annan gång. Ja, hej då!